Tja! Vi ska validera e-postadresser i Bash. Men först och främst så börjar vi på regex 101. Så ser vi hur vårt regex-uttryck växer fram och blir färdigt. Tanken är att vi ska matcha den första och den tredje. De som är giltiga. Nu hade ju säkert den där fungerat. Men lite regler får man ha. Ska man matcha alla valida e-postadresser på riktigt, då är det regex-uttrycket många rader långt. Så vi sätter upp lite låtsasregler för vad en giltig e-postadress är. Och vi kan säga att den får inte innehålla siffror innan snabelat. Den får bara ha 2 till 4 bokstäver efter punkten. Snabel-a måste den ha. Ja, vi börjar. Vi börjar med starten. Och en character class. Den ska då börja med A till Z eller A till Z med versaler. Och det ska fortsätta ett tag. Där har vi så att det bara är bokstäver som gäller. Och det ska ju hålla på tills vi kommer till ett snabel-a. Nu ser vi att vi tappade den här. Det är ju för att den innehåller en punkt också. Då lägger vi på den här i. Den får innehålla punkt också. Efter snabel-at, vad händer då? Jo, då är det A till Z igen. Och det ska ju hålla på fram tills vi kommer till en punkt. Och här ska vi då ha 2, 3 eller 4 bokstäver. Och det är då A till Z igen. Där får det bara vara små bokstäver också. Quantifier. 2 till 4 gånger. Sen så ska vi, sen är det slut. Så någonting. Tar vi detta stegvis. Så börjar vi med karettecken. Sen har vi en character class. Och där är så har vi vi har skrivit alla små bokstäver, alla stora bokstäver och punkt. Det är det man får ha i början på e-postadresserna. Plusset säger att det fortsätter ett visst antal gånger. En eller fler. Fram till vi kommer till ett snabel-a. Osäker på om den behöver escapas. Nej, inte här i alla fall. Men vi gör det ändå. Efter snabel-a så har vi någon bokstav, stor eller liten. Ett plus. Den fortsätter en eller fler gånger fram till vi kommer till en punkt. En riktig punkt. Efter punkten så är det små bokstäver som gäller och det är 2, 3 eller 4 gånger. Precis, så hade vi haft längre än 4 så hade den inte varit giltig längre. Coolt, nu ska vi lyfta över detta till ett bash-skript som testar e-postadresser. Eller den här typen av e-postadresser. Vi kopierar. Vi hoppar till en terminal. Vi skapar ett skript. Vi ändrar rättigheterna på det så att det blir exekverbart. Så att man kan köra skriptet också. Så vi kör med nano. Det blir skitbra. Där har vi det. Vi kan börja med en shebang. User bin environment bash. Här kör vi vårt regex. Vi gör det som en sträng. Därav ska vi nog ha kvar den där escapad snabbelat. Vi gör test. If. Vi kör med dubbla hockparenteser. För då behöver vi inte hålla på och
med vad heter det? Quotes. Apofnutter inuti här. Utan man kan hoppa över det. Så om någonting uppfyller kraven för det här uttrycket, då är det en okej e-postadress. Och vi ska fånga upp den snart. Vi kan kalla den för input. För att tvinga fram regex så kör vi lika med och sen tilde-tecken. Sådär. Om inputen som kommer är samma som, eller om det är valid e-postadress, då gör vi någonting. Och vad gör vi då? Jo, vi skriver ut input is a valid e-mail. Ta någonting, va? Annars not valid. Så, det får räcka. Hur får man tag i inputen då? Antingen så skickar vi in det till skriptet direkt när vi exekverar det. Då kan vi göra så här. $1, för $1 är första argumentet du skickar in. Alternativt så använder vi read. Och det ser ut så här. Read minus p, vi vill ha en prompt. Enter e-mail. Så. Och det läser vi in i en variabel vi kallar för input. Sen när vi använder den så har vi ju dollartecken framför. Och där när vi definierar. Coolt, vi sparar och så kör vi. Så får vi se vad vi har glömt. Validate bash. Enter e-mail. Den här borde funka. Ja, det gick ju jättebra. Kör vi den igen och så tar vi någon som inte ska funka. Vad hade vi då? Ja, då är den där. Och den var inte okej. Okej, så då ser vi hur vi kan använda reguljära uttrycken i bash för att validera saker. Precis. Ja, nu finns det en video på det här i alla fall. Så att nu kan ni titta på den om igen om ni tycker att den var fantastiskt bra. Annars så räcker det med att ni tittar på den en gång. Lycka till! Hej hej!